Hello everyone. Just want to let you know that I have no YouTube membership page in my channel. So click on that blue button next to the subscribe button. You can see all the perks I have right now. Thank you very much. Enjoy the video. Varför? Det var inte jag. Vi håller emot den där grinden. Tror att det är ändå med sådana is. Jävlar vad dåligt att stanna. Visst, som gjorde det. Hej, jag har glömt så. Går du? Alla våningar. Det stannar ju till. Ja, den har jag ju. Där fick han något spel. Där låter något. Åh oh, jävlar! Sju! Va? Förut att den var sju och inte två. Det är drövsen. Please close. What? Orvar Olsväg 4, 10-8... 5-4. 8-5-4, okej. Please. Close. What? Grill. Gate. Shh. Okay. You know how to do stuff. Tryck i grinden. Okej. Det är så den lirar. Ja, tydligen. Man är så van att de ska vara låsta.
de här gamla viksamgrindarna för hissmekanen. Vad fan, det är chock. Och sen var det ett. Mm. Och sen två, ett, noll. Mm. Va? Får trycka jordränkligt på de där knapparna. Nej, den här vill stanna en sekund. Tråkigt. Tryck det vi har här. Oj. Oj. Den är väl inte mot matchgräv? Nej. Säg inte. Ja, förutom att de måttat då, men... Sitt, då får jag sköta styrningen. Borgåtsväg 6. Plats nummer 10, 825. Shit. Vad för fan. Det låter som en tvättmaskin. En tachometer. Våning 5. Här kan man inte tvärvända. Tror du att den här fortfarande är original? Va? Tror du att den här är fortfarande original? Mm. Eriks Hiss ska komma hit och förstöra. Oj. Tar du den? Thank you.